Uppgift nummer två. För vilket värde på x är uttrycket som ni ser här inte definierat. Vi ska tänka på att när ett tal dividerar med 0, det här är ej definierat. Det är viktigt att tänka så. Det betyder att vi är bara intresserade med den här nämnaren. Som vi har 6 minus x får inte vara 0 om vi vill att det ska vara definierat. Men om det är ej definierat, det måste vara lika med 0 där. Okej? Så om vi löser x nu då. Då har vi plus x där. Plus x. Ska vara x är lika med 6. Det blir 0 där. Så x är lika med 6. Då 6 minus 6 blir det 0. Så det blir ej definierat.